Nordman är succéduon från 90-talet som ingen missade. Gruppen, bestående av Håkan Hemlin som sjunger och nyckelharpaspelaren Mats Wester. Men bandet tvingades för en tid sedan ta en paus, bland annat till följd av hälsoskäl. Mats drabbades av en allvarlig hjärtinfarkt, men i början av året förklarade han i en intervju med Aftonbladet att han idag mår bättre. Jag mår bra. Jag var sjukskriven hela sommaren. Att vara med om en sådan operation motsvarar en kraftig bilolycka för kroppen, så det är en svår återhämtning. Det var en lång väg att vandra för att ens orka gå upp för trappan och att röra sig framåt. Det var en tuff resa. Men idag mår jag jättebra och har återhämtat mig. Jag tvingas äta medicin hela livet, bland annat blodförtunnande. Det är egentligen för att undvika att få en stroke, vilket är vanligt bland hjärtpatienter, sa Mats Wester då till Aftonbladet. För tillfället är duon aktuella med programmet Så mycket bättre, och där valde de senast att tolka Måns Zelmerlöws stora hitlåt, Hope Glory, från 2009. Och de gjorde den definitivt till sin egen. Vi upptäckte när vi lyssnade på den att den har en oförlöst folkton som inte riktigt har kommit fram ännu. Så vi har gett den en liten touch av Nordman, så att säga, förklarar Mats i programmet. Men förutom att göra om den till sin egen och så har duon även valt att skriva om den till svenska, och resultatet liknar inget annat. Efter framträdandet var Måns uppenbart imponerad. Jag ska ha en nyckelharpa på alla mina låtar från och med nu, sa stjärnan glatt i programmet. Thank you.